Hej igen och välkommen. Idag ska jag presentera en jättefin lägenhet för som ligger i Via Martin. Och här finns precis allt du behöver i dess närhet. Men vi börjar väl från början och kika på lägenheten. Så häng med. Och när vi kommer in i hallen då, så har vi precis på höger sida här så har vi ett förråd med tvättstuga. Direkt följt av master bedroom med ensuite toalett. Och vidare sen så har vi ett gästsovrum med gott om förvaring. Och rakt över på andra sidan en gästtoa med dusch. Och vidare sen då så har vi ett mycket trevligt kök som ligger i öppen planlösning mot vardagsrummet. Och från både kök och vardagsrum så har vi stora härliga glaspartier som leder ut på den rymliga balkongen. I direkt närhet av det här lägenheten så finns det stort utbud av restauranger. Och bakom mig så har vi närmsta strand på 2,5 km. Strax nedanför ligger också köpcentrum Lasenia Boulevard. Och knappt 2 km upp så har vi Via Martins golfbana. Och precis här nedanför så har vi ett trevligt grönområde med 2 stycken pooler som tillhör. Och för ytterligare information kring den här bostaden så är ni jättevälkommen att höra av er till mig. Välkommen hem!